Därför fick Leif, GW och Kim inga gemensamma barn, hustruns bekännelse efter alla år. I år har kriminologen och TV4-profilen Leif GW Persson och hans hustru Kim Persson varit gifta i 20 år. Nu berättar paret varför de aldrig valde att skaffa några gemensamma barn. Kriminologen, författaren och TV-profilen Leif GW Persson har genom åren blivit en av våra mest folkkära profiler. Leif har en lång och gedigen karriär i bagaget och de senaste åren är han en stående gäst i TV4s Nyhetsmorgon där han diskuterar aktuella brott. Han har också skrivit en rad böcker och ligger bakom serier som Det som göms i snö och Bäckström. För sin talang har han också tagit emot ett gäng utmärkelser genom åren. 2021 kom till exempel beskedet att Leif skulle hedras med en medalj av självaste kungen, något som gjorde profilen väldigt glad förstås. Det är både hedrande och lite mallig blir man så där, det går över, sa GW med ett leende när han gästade Nyhetsmorgon för att berätta om utmärkelsen. Leif GW Persson om otrohetärna. Men Leif GW Persson har också ett liv utanför rampljuset. Under sitt 77 år långa liv så har han varit gift 3 gånger. Anledningen till att de 2 första äktenskapen slutade med skilsmässa berodde enligt GW på att han själv var otrogen upprepade gånger. Efter skilsmässan från sin första fru Birgitta 1980 så fick hon villan i Djursholm, och den andra frun Margareta har han gett ett underhåll sedan 1991. Jag tycker det är rimligt att mina barns mammor har en vettig ekonomi, och jag har ju råd med det, så varför skulle jag inte göra det? Det handlar om anständighet. I början var det så enkelt när barnen var små, och sedan blev det bara så praktiskt. Min andra fru får motsvarande 50 000 kronor i månaden, säger han i en intervju med Hemtrevligt. På frågan om det är sant, svarar han. Ja, det är klart att det är sant. För mig betyder det inte ett pillekvitt. Men nu är saker och ting annorlunda och han värdesätter familjen på ett helt annat sätt. Sedan mitten av 90-talet lever han tillsammans med hustrun Kim Persson. Paret gifte sig 2003 och firar alltså 20 år som gifta i år. Hustrun Kim räddade livet på Leif GW Persson. Paret har stått vid varandras sida genom både med- och motgångar och Leif har vid flera tillfällen beskrivit hustrun som en gåva från livet som han inte gjort sig förtjänt av. Faktum är att Kim räddat livet på honom 2 gånger om. Det berättade han bland annat om 2021 i SVT-programmet Skavlan. Plötsligt tappade Leif talförmågan. Något som visade sig bero på att han hade fått en blodpropp i huvudet. Blodproppen hade kunnat leda till hans död om det inte vore för att Kim ringt till ambulansen. Hon har en enastående förmåga att rädda livet på mig. Det var andra gången faktiskt. Det måste vara uttryck för någonting. Annars är det ju bara att hon går in i badrummet och stänger dörren, säger han i programmet. Leif GW Persson, fru, barn, barnbarn. Den 77-åriga kriminologens liv har berikats med totalt 6 barn och 13 barnbarn. Malin Persson Giolito, född 1969, och som Leif fick tillsammans med exhustrun Birgitta Lidstrand, har gått i pappas fotspår och har en framgångsrik författarkarriär.
Hon har bland annat skrivit böckerna Bortom varje rimligt tvivel och Störst av allt, som också blivit en hyllad serie. Men några gemensamma barn för Leif och Kim blev det aldrig. I en intervju med Dagens Nyheter berättar Kim anledningen bakom beslutet. Jag var 38, jag kunde ha fått barn, men hade blivit i stort sett ensam med ansvaret. Jag hör ju hur det var med Leifs yngsta dotter. Han var i princip barnvakt någon gång och då satt hon och surade på tomten tills hennes mamma kom hem, berättar Kim.